Då tänkte jag gå igenom lite MATLAB som vi kommer behöva för kursen och lite enklare moment för att plotta till exempel överföringsfunktion för de olika typerna av kretselement och kretsar vi kommer stöta på. I det här fallet ska vi titta på en RC-länk, ett lågpassfilter. Vi har en inspänning och en utspänning. De här två komponenterna kommer över frekvens se till så att de dämpas på olika sätt. Och det är det vi ska undersöka. Så en frågeställning kan vara: vilka typer av frekvenser dämpas här av den här kretslösningen? Vi kommer inte härleda själva uttrycket i den här videon, utan det gör vi separat sen på papper och penna eller motsvarande. MATLAB är ganska smidigt på det viset då. Vi kan börja med att gå in i editorfönstret och sen har vi också kommandofönstret här nere på högra sidan. Editorfönstret har möjlighet att spara filen till ett skript som man kan exekvera flera gånger. Och det är min starka rekommendation då, istället för att sitta här ner och kopiera in variabler och så, för då är det väldigt lätt att det blir fel och att de faller bort. Så att istället så lägg in det i ett skript som ni sen kan köra flera gånger och dessutom framförallt skicka in som underlag till en lax eller motsvarande. MATLAB. Då kan vi börja med att definiera en frekvens. F lika med logspace. Minus 2, det är från 0,01 Hz till 1 GHz, 10 upphöjt till 9 och 10 upphöjt till minus 2 då som startpunkt. Och vi kanske vill titta på nos-stycken samples. Jag lägger till semikolon här för att slippa få så mycket skräp ut från MATLAB. Nos kan vara ett tal, vi kanske vill ha 1000 punkter. Här kan vi lägga till från 0,01 till 1 GHz. Om man vill komma ihåg det. Det här är hertz, alltså vanliga frekvensen. Vi kan då införa vinkelfrekvensen i radianer per sekund. 2 gånger pi gånger f. Det är ganska smidigt att ha ytterligare en hjälpvariabel s som vi då multiplicerar w eller omega med komplexa talet j då. Vi har två parametrar eller två konstanter från vårt nät. Det är lika med 1 kilo ohm kan vi hitta på. Så 1000 då är lika med 1 kilo ohm. Och C kan vi säga är en mikrofarad i upphöjt till minus 6. På det viset. Då brukar det vara smutt och införa ytterligare en hjälpvariabel P1 som är 1 genom R gånger C. Som sagt, härledningen tar vi separat. Och överföringsfunktionen då blir H av omega lika med 1 genom 1 plus S genom P1. På det här viset. Och i MATLAB då har vi definierat vektorer här uppe. Och då måste vi också tala om för vår krets här nere, eller förlåt, vårt uttryck här nere, att vi ska dividera vektorer med varandra. Så att i MATLAB skriver man det som punkt dividerat med, eller punkt gånger om man ska använda den operatorn. Och sen kan vi plotta det där. Så, klart. Då vill den att vi ska spara. Och då tar vi och sparar den. Janne.m. Sådär. Och då får vi upp kanske en konstig kurva här. Och det är för att vi försöker plotta ett komplext tal här borta. Och MATLAB kommer bara välja någon slags lösning för det där som inte vi människor har så lätt att tolka utan att göra någonting med det. Och det typiska brukar ju vara att vi ska plotta det här i absolut skala istället då, så att vi får ett reellt tal att titta på. Sådär. Och då har vi lite tydligare ett lågpassfilter. För låga frekvenser har vi höga värden på utgången. För höga frekvenser har vi låga värden. Så att låga frekvenser passerar igenom den här länken då. Precis som om det vore ett baselement i en högtalare eller någonting. Vi kan snygga till den här kurvan lite grann. Jag hade logaritmisk skala på f här, så att om man vill då kan man plotta f ordentligt på x-axeln här så att man vet lite grann vad det är för värden vi faktiskt tittar på. Det var inte 1000 hertz här utan 1 gigahertz. Så jag kan mata in f som i x-led och abs h i y-led. Och då får vi en kurva som ser lite lurig ut. Den är här nere för låga värden. Men vi måste tala om för den att kanske plotta i logaritmisk skala istället. Då finns det semilog x som ett kommando i MATLAB. Så,
Då får vi ut kurvan lite mer tydligt och kan läsa av frekvensen då i klartext här nere. Man kan lägga på lite information om axlarna. X-label då är frekvens, hertz. Y-label är amplitud, till exempel. Och egentligen är det inte amplitud utan det är själva överföringsfunktionen som sådan då. Så att vi anger ingen enhet här just nu. Title, överföringsfunktionen för ett lågpass RC-filter. Så. Då får vi ut det lite snyggare i kurvan på det här viset. Man kan slå på gridden i figuren för att få lite enklare att hitta diagrammet. Om vi ska hitta en speciell punkt här, 07 kanske, kan vi gå ut längs axeln här och hitta och gå ner och läsa ut på x-axeln då vad vi har för frekvenser här och var. Man kan också snygga till det lite grann. Vi kan hämta den variabeln där och sen så kan vi sätta line width 2 till exempel. Får vi lite tjockare kurva. Eller 4 för den delen om man vill göra en lite snyggare figur på det här viset. Vi kan också plotta i logskala. Då kan jag multiplicera mitt absolutbelopp med log 10 på det här viset för att få en liten tydligare måhända kurva. På det här viset kan vi se noggrannare detaljer som händer i vår överföringsfunktion om vi skulle vilja. Ibland är ju den logaritmiska skalan mycket bättre när förändringar är stora. Och då kan man snappa upp sånt som annars dolts lite grann i kurvformen. Okej. Okay.